man ju hålla någonting så att inte det... Och sen när man målar det här. Ja. Det regnar inte där. Men om du ser att det är alldeles för smutsigt så har jag vatten här, va? Ja. Jag tog med vatten för att det här är ju så smutsigt där så det måste vi tvätta lite. Nu ska jag gå in och hämta ett par andra handskar. Men om jag ska tvätta någonting så tror jag det. Det är så fult, det får man nästan skrapa lite. Ja, det gör ju inget, du ska ha grått över här. Du ska ha grått över. Och sen så kan du ju ta där uppe, det är det kanske jag som har gjort det, men när dörren var stängd så kunde det inte bli så bra. Det regnar. Men jag ska ju vara här under så det gör ju ingenting. Jag har min färgkvist kvar ännu. Jag har nog varit väldigt snål med färg. Nu blir det sånt där tradigt igen. Ja, det var det verkligen. Mm. Sekt. Det där var tydligt. Vi kanske kan prata lite med det där det är som smutsigast. Här. Jag kan ta lite. Där. Ja, det är så trångt. Och ändå har vi ju tvättat här. Ja. Stånga på det. Titta här. Ja. Nej. Vill inte det. Du tar där uppe så får du se om det finns något där nere som ser väldigt skitigt ut så kan vi inte måla. Men då får vi ta och sätta av lite. Jag har vatten där, visst du. I så fall. Ja. Nu ska vi se vad jag ska börja. Nu ska jag inte